Simrishamn is located by the coastline southeast of Sweden. This small town with a population of 20,000 has a big idea for the future on how to decrease their environmental impact of their wastewater. With their modern water treatment plant, Simrishamn is leading the way with the vision to reach zero emissions to the sea, in collaboration with recognized universities and the Swedish government. Målet är att rena vattnet ifrån läkemedelsrester till en så pass hög nivå att vattnet ska kunna återanvändas. Kanske som ett konstgjort grundvatten, ett bevattningsvatten inom jordbruket. Idag släpps vattnet ut i havet och påverkar vår natur. Vattnet slussas vidare från det befintliga reningsverket in i den här nya anläggningen som är utrustad med tre olika filterkombinationer där vi ska utvärdera vilken kombination som ger bäst effekt. Vi har inte alla svaren än, men forskarna som analyserar vattnet är riktigt positivt överraskade över resultaten. Det ursprungliga reningsverket byggdes 1972 och sedan dess så har det skett många ombyggnationer så det sker kontinuerligt förändringar i verket. Det är viktigt för oss att vi får mycket nytta av varje investerad krona. Här är det ny teknik som ska fungera tillsammans med den befintliga tekniken. Och eftersom allt knyts samman så är det viktigt att allting funkar tillsammans. Jag har ju tidigare jobbat många år i automationsbranschen så jag har väldigt höga krav på den tekniska utrustningen. Och i det här fallet så klarade Beijer Electronics av att leva upp till dessa utan problem. I vår automationslösning så har vi valt Nexto som PLC. Vi har en X2 Pro som en HMI. Vi har Crevis IO-moduler för att styra signalerna och läsa in signaler. Och vi använder IX-programvara till detta. Och det här gör att vi kan styra varvtal på pumpar och vi kan styra doseringar. Och vi har installerat ett redundant säkert fibernätverk på hela reningsverket. Och normalt på ett sånt här reningsverk är att man köper in och installerar färdiga maskiner. Och då kan vi använda X2 Pro tillsammans med alla de drivers som finns för att kommunicera med maskinutrustningen. Codesys är ett standardiserat programmeringssätt och tack vare det så binder vi inte upp oss till ett särskilt fabrikat eller företag eller leverantör. Så om 20 år när det är dags att byta ut den tekniska utrustningen så kanske vi kan återanvända koden. Via olika fältbussar så kan vi samla in mer data och få nya insikter om prestanda och underhållsbehov. Och det gör att vi tar oss ett steg längre än vad man brukar göra i den här branschen. IX Developer är väldigt enkelt att använda och vi kan kostnadseffektivt lägga till nya signaler utan någon avancerad programmering. X2 som operatörspanel tycker jag känns väldigt pålitlig och stabil och det är lätt att ta till sig informationen. En drifttekniker hos oss arbetar i kanske 60 olika anläggningar och då är det viktigt att han känner igen sig. Vår personal uppskattar verkligen att arbeta med X2-paneler. Supporten ifrån Beijer Electronics har fungerat mycket bra och de har hjälpt oss att komma hela vägen i mål. Idag har vi vattenbrist nästan över hela världen tack vare klimatförändringar och urbanisering. Det här är en lösning. Att se avloppsvatten som en resurs istället för ett avfall. Forskningsresultat från den här anläggningen kommer att spridas och föras över till, även till nya anläggningar. Självklart hoppas jag att vi även i framtiden kommer samarbeta tillsammans med Beijer Electronics.